Arg? Vad skulle jag vara arg? Jag ska säga, jag var på gott humör ända till Kalix, men då bröt helvete ut. Då jag planerade det här resan, då tänkte jag bara på ti och båne. Så ni ska få ett trevligt semester. Nåja, nu är vi i Norge. Men vad är tacken för här? Sura miner. Hela förmiddagen har ni sitt gjort sura. Vi började inte sör tillbaka 200 kilometer bara för en nallibjörn. Och nu talar vi inte mer om det. Nå. Nu ska vi allihopa hjälpas åt. Så det här rejset var ett minne för livet. Lägg in bort de tidningar, de kan ni läsa där hem. Ska ni nog kringa er istället? Och lyft upp Lilli, han behöver få sig ha. Tänk vad här ska harm ha i vintern, sa han, då vi började tala om Norge, och han minns inte nå. Nå men vad är här för sovantiden nu? Lyft upp han nu! Så ja, han får sova i vintern, sa han. Och nu föreslår jag att ni allihopa hjälpas åt och lagar en aladobsmörgås åt pappa. Ja, nu kan det vara grant. Nu kan det vara grant. Ja. Kan en kar ha ena bättre än så steg? Nu saktar jag inna lite och så knäpper ni ett kort. Nå men måste du ha i famni? Kan ni inte ha sitt på bensi? Jag kan inte veta vad ni har lagt kamera. Sa inte jag. Då jag har tegit allt söra sig på männacka. Och du inte har nå annan än till sitt jobb på. Så skulle du nu åtminstone inte kunna knäppna kortnagang. Nå men slut i gräva nu. Här får ej. Hör du, då jag riktigt tänker rätt. Har du knäppt ett enda kort på hela resan? Ja, vad var här för vits? De har sen halvan rulla på en Larsmoboa som vi råkar i Storuman. Vad har vi för glädje av här i vinter? Och vad ska vi visa åt Kalle och Göta? Om inte vi har en enda bild av Norges storslagna natur. Vi kan fast då vi kommer hem, far till Larsmonasunda och knäpp bara Larsmoboa om vi prompt ska ha bilder på Larsmoboa. Börj inte hot i smörgås är var färdig snart. Ja, hurra, hurra! Jag har sittit hela förmiddagen och väntat på att ska inte vägbygge komma snart. Nå, här har vi nu åter. Jag begriper inte om till norrmände som ställde till vägbygga sig mitt i turistsäsongen. Tog inte det ska titta på vintern. Ni ska inte tro att det var billigt det här rejsas er om pappa hamnar och byt avloppsröjr och stöjtdämpare. Jaha, nå äntligen. Nej, jag ska ha smörgås i höger hand. Men jag styr med vänster hand. Nej, håll i kaffekoppi. Nej, men inte kan jag släppa ur ratten med båda händer inte. Nej, hur har ni mera att det här ska gå som jag skakar? Ta bort det. Nej, jag håll det nog i smörgås. Ta bort alla då. Ta fast det. Ja, just syns. Och på nyöverdraget. Och ha tid med handen. Nå, ja, nu har jag tytt och ja och nu. Enkelrikta, vad ska du tala? Du vet inte när vad enkelrikta är. Jag har nog sett ett bil är emot. Men det beror på att det är en filjer. En fil, men inte den här enkelrikta. Det är en fil. Backen själv. Vanstar här ett jaska back. Nå, börjar du se någonting eller ska vi byta chaufför? Men ni nu ska ha sig. Fara och rejs utomlands och inte kunna språtsi. Tuki ska ha sig som inte kan nå annan än blotta tysk. Jag är i helvete jag nu. I ena bilen ställde de och i andra bilen marrade. Sör till sido.
Ja här var bra i förslag. Då skulle ju kanske vara slut på det här stället. Här är bara 100 meter rätt ner. Här skulle vara trevlig avslutning på semesterresan. Nå nu pylar all. Kanske pappa ska börja. Ta undan hövorna så jag ser backen. Nej, stäng dörren. Jag sa stäng dörren. Inte kan ni börja stiga ut ännu. Då det här bilen har fyrt så har vi bråt. Här är fort nyon och emot. Och nu vill inte jag höra knäpp och inte knys. Nå, vad felar det här? Har ni fällt tungo? Vad skulle här val till om inte pappa skulle hålla upp humöret och vara glad och munter? Hur då jag riktigt tänker rätt? Finns här en enda munter gök i ett släkte? Mamma din är tungsint och pappa den var tungsint. Och nu har du fått lärt båna på samma sätt. Och Lilli som skulle hana lite och pappas humöret så fort har öppnat mun så tyngen i tott nia. Jaha, ska här komma till råga på allt nu? Just som vi har fått upp farten. Och skulle ni inte ha kunnat tänka på här det vi stod just? Nå men slut i här var idöm limonad. Vi slipper ju inte någonstans på det här viko om vi ska städa varannan kilometer. Ni hana fel på pissas i ert släkti. Jasså, ha sorten till ännu. Ska jag måste söka ett en bensinstation bara för att ni har lärt er till reglerhet i? Nej, jag behöver inte nå bensin nu, säger jag ju. Här var lite nå billig det här ärt rejsa sig om pappa ska måste söka bensin varenda gång ni behöver. Nej, tro nu då jag säger. Vi har så vi klarar oss till stänker och då städer vi. Och så länge pappa tankar och dricker en kopp kaffe, då får ni uträtta ert och nu talar inte vina mer om det. Nåja, nu tycker pappa att ni skulle må bra att ta en lillan fjällspromenad.